Så, klockan är 11, så då tänkte jag att vi rullar igång. Som sagt, hjärtligt välkomna till vårt webbinarium om framgångsrik och effektiv samverkan. Jag heter Andris Svejnieks, jag är seniorpartner i ett företag som heter Stratwise. Vi är ett nätverk av managementkonsulter som hjälper ledare att nå hållbara resultat med olika kompetenser. Med mig här har jag också Martin Lagerström. Du har ju lång erfarenhet av att stödja GDR och andra ledare i frågor som rör det här med samverkan. Och du är med oss som representant för Lama Consulting och du gör det som en bisyssla till din ordinarie anställning. Det här med samverkan är ju komplext, eller hur? Men vi vill visa att steg för steg så kan man faktiskt lyckas på ett riktigt bra sätt. Och det är vad det här webbinariet kommer att handla om. Vi kommer att i 45 minuter i ganska raskt tempo ge svar på de frågor som vi har ställt i inbjudan och som vi hoppas har väckt ert intresse och är skälet till att ni har anmält er till att vara med här idag. Om du har tid och lust så stanna gärna kvar också kvarten fram till klockan 12, mellan 11.45 och 12. För då fångar vi upp de frågor som ni har ställt i Q&A. Så att använd Q&A-funktionen i Zoom längst ner för att ställa era frågor. Och gör det redan under det att Martin pratar så att ni inte glömmer bort vad ni blev intresserade av. Jag ska säga också att vi spelar in det här webbinariet för att ni ska kunna titta på det i efterhand. Det är säkert avsnitt som ni vill återvända till och se lite närmare på. Men också för att andra som har fått förhinder nu ändå ska kunna se på vad vi pratar om i efterhand. Så Martin, med det så vill jag lämna över skärmen till dig. Vi har just tack, nu 21 deltagare, jättekul. Ja, kul. In ytterligare. Ja, hälften ungefär. Kul. Jag kommer inte prata något mer om mig själv, men den som vill veta mer finns det mer information i pdf om mig. Men det här handlar om er och tänkte återgå direkt till det. Faktabaserade strategier för effektiv samverkan. Vad är utmaningarna? Ja, de är många. Alltså, det har med resultat, kostnader och arbetsglädje att göra. Och ni känner säkert igen den här elefanten, the blind man and the elephant. Jag var en sån blind man när jag fick ansvaret, och det var ett av de första, att då vinna en upphandling för där 4 organisationer skulle samarbeta. Vi råkade vinna den. Det var kul, men sen blev jag varse om sanningen i just den här bilden, att när vi väl skulle börja jobba, man kommer från olika organisationer, även fast man tyckte att det var tydligt med innan. Man har olika tolkningar om syfte. Varför gör vi det här? Man har olika tolkningar om målen. Vad är det vi ska uppnå eller åstadkomma? Hur ska vi jobba? Och det var ganska stressande, i alla fall för mig då, att även fast jag hade mer energi då, man var ung, men man hade, hur ska vi lösa detta? För man märkte att vad finns det för olika sätt att minska den här variationen i så att vi kan jobba bättre tillsammans. Jag menar, det handlar om till exempel att även då med arbetssätt, förutom det här med syften och mål som man hade olika tolkningar om, så har det också att man kommer in med olika kulturer med arbetssätt. Alltså hur ska vi ha möten? Hur ska vi fatta beslut? Hur ska vi följa upp saker och ting tillsammans? Hur ska vi bedriva förändringar? Hur ska vi utveckla liksom alla som är involverade? För det var 100 medarbetare från de här 4 som var involverade i just det då, ett av de första. Hur ska vi liksom få till det här? Hur kan vi skapa en tydligare ram för allt det här? Och det tar tid. Men det var också en av anledningarna till att jag letade efter sätt att lösa detta på, att göra det här lite bättre. Och bland annat är det som
Det är det här webbinariet handlar om. Vad finns det för sätt att i den här komplexiteten att få stegvis stöd, att jobba med det, att göra det komplexa mer hanterbart i praktiken. Och det här är viktigt också, och vi kommer komma in på varför det är så pass viktigt, just själva samarbetet jämfört med alla andra faktorer. Det är egentligen det här man önskar, det gjorde även jag, att hur kan vi få bättre resultat? Hur kan vi liksom bli mer effektiva, lägre kostnader och helst hur kan man få en bättre arbetsglädje? Jag menar, ja, det låter jättefint i ord, men ja, som man leder sig själv leder man sina medarbetare, och som man leder sina medarbetare leder man oftast grupper. Som man leder grupper leder man team, och som man leder team leder man hela verksamheter. Och det har en koppling till liksom användarresultaten. Och det är inte lätt. Men de här faktabaserade strategierna som finns ger liksom ett stöd för att stegvis börja jobba bättre åt det hållet. Och det är precis som det här citatet, samarbetet eller att leda och styra komplex samverkan där flera aktörer är involverade. Där finns det en oerhörd kraft. Och det ligger mycket bakom för att man ska få den där meningen att lyfta. Ja, jag ska egentligen bara säga välkommen jag också till alla er. Det är många och det är väl kanske lite färre än hälften som har dykt upp. Men som Anders sa, inspelning kommer, men också efter webbinariet. Men också tips som vi kommer visa lite kort där som AI-prompt och annat som är kopplat till det här. Men också med detaljer kring det vi går igenom om man vill liksom läsa mer om till exempel det andra har gjort och liknande. Som förhoppningsvis att man kan ha stöd av det här i sin verksamhet. Ja, och det vi ska prata om idag, det är de här sakerna. Vad är det som krävs, den första nyckeln, för att samverka på ett effektivt sätt i praktiken? Vilka effekter har det här egentligen? Vad finns det för forskningsstöd och vad är mina egna erfarenheter kring det? Den andra nyckeln, att ge insikter i det. Går att mäta, alltså det som har betydelse? Till exempel samverkan i det här fallet då, med hög precision och kvalitet. Vad är det för förutsättningar, kompetenser och egenskaper som är kritiska för att leda och styra komplex samverkan där flera organisationer är involverade och ska jobba mot ett gemensamt syfte och mål? Vad finns det för sätt som ökar alltså stöd för att liksom navigera den här komplexiteten för att leda det här bättre jämfört med att man inte har någon liksom systematisk beprövad sätt att göra detta på? Så det är det här kommer handla om. Och egentligen innan jag börjar, varför ska man överhuvudtaget lära sig detta? Det är egentligen två saker innan jag kommer in på de här nycklarna. Den ena är egentligen att det som skiljer det här från mycket annat stöd, det är inte bara forsknings- och faktabaserat. Det vilar på en solid och väl beprövad grund. Men också nummer två, att det utgör god praxis inom de olika områdena. Det är intentionen. 3, som är en av de viktigaste delarna, hur omvandlar man det här till praktiken? De här sakerna. Och det är det som är viktigt när man jobbar, att man kan få praktiskt stöd i de olika delarna som krävs. 4, bredd och djup. Det är att många här har ju jättebra kompetenser och det ser olika ut för till exempel om en ledningsgrupp eller chef behöver ett stöd. Så måste man ju anpassa det, inte någon standardlösning utifrån just den specifika ledningsgruppens utmaningar och problem och ta reda på det så att man inte har några standardlösningar. 5, att det är intressant, det här är viktigt att det utgår från intressenterna, alltså användarna och att det är system- och processbaserat. Och 6 innehåller också stöd för att hur kan man mäta, hur kan man följa upp hur bra det går? För det är ju viktigt lärandesyfte om man ska bli bättre, vilket vi alla kan bli. Och den andra delen är egentligen då de resultat. Jag själv under mina 10 år, jag använder det här själv. Men det är också andra anledningar alltså där man har börjat jobba med det här. Men att ta bara till exempel förändringar. Hur genomför man förändringar som att de leder till mätbara förbättringar? Jag menar, varje förbättring kräver en förändring. Men det är långt ifrån varje förändring som leder till förbättringar på lång sikt. Så det är stor skillnad mellan förändring och förbättringar.
hur gör man för att liksom konkretisera syften och mål som bättre motiverar till handling och resultat? Vad är det för förmågor, ledarskapsförmågor och egenskaper som är viktiga just här för att leda och styra det här på ett bättre sätt? Sen kan man också använda det, alltså vad finns det för ramar för det här som man kan utgå ifrån när man ska samarbeta mellan flera olika. Man kan också använda det för att bygga upp en kompetensförsörjning, för förmågor är oerhört viktiga, att man har rätt typ av förmågor. Och också mäta rätt saker på rätt sätt. Så det är den andra anledningen då. Och det här webbinariet handlar egentligen för dig som känner igen sig. Det här känner jag igen mig. Jag känner att en del kanske har egna sätt att göra det här på. Men som vill lära sig hur kan man liksom systematiskt gå hela vägen från vad, hur och också mäta hur det går. Och jag menar mätning som lärande, inte liksom kontroll. Och att man då kan få steg, för det här är komplext. Hur kan man få steg successivt för att jobba mot de här faktorerna som är viktiga för att få flera organisationer att jobba bra ihop. Så det är egentligen det riktar sig till då, som känner igen sig i detta. Och återigen då, det här problemet med resultat, kostnad och arbetsglädje. Och jag tänkte att i det här fallet så ska vi spela lite musik, tänkte jag, en orkester. Att de här 2 första nycklarna handlar om att vad krävs och vilka effekter har resultat, vad har det här på resultat, effektivitet och arbetsglädje. Och en orkester har stora likheter med en organisation eller när flera organisationer ska samarbeta för att lösa de här problemen och utmaningarna. Om man tittar på en orkester, vad är syftet? Varför finns den till? Ja, det är för att spela musik. Och målet, vad är den ska uppnå? Ja, helst ska den spela musik på ett bra sätt så att åhörarna är nöjda och inte betalar tillbaka, vill ha pengarna tillbaka för de biljetter man har köpt. Men hur uppnår man detta? Det är ganska komplext. Hur får man det här jobbet att fungera? Då kan man ställa sig några inledande frågor. Att består den här orkestern av delar? Ja eller nej? Ja, den gör det. Det består ju av musiker och en dirigent. Fråga 2 är liksom att är de här beroende av varandra eller inte? Ja, det är de. Musikerna och dirigenten är beroende av varandra, precis som det är i många samarbeten. Är effekten av hur de här spelar tillsammans annorlunda jämfört med vad var och en kan åstadkomma för sig själv? Ja, det är det nu. Det här är några inledande frågor. Och det är ju väldigt likt en organisation. Aha, vi har ett system. Det är ett system som ska ledas och styras. Det görs det inte av sig själv på ett bra sätt. Och en system, vad är det? Ja, den korta liksom, definitionen på det är när flera komponenter eller relationer ska samarbeta mot ett givet syfte, mål för att uppnå något slags resultat. Och varför är det här så pass viktigt då? Det är oerhört viktigt när det gäller hur de här relationerna fungerar. Alltså för att uppnå syftet och målen. Om man tittar på forskning sedan decennier tillbaka, bland annat från Deming, men också Joran, Seddon och också mina egna erfarenheter när det gäller de här delarna, så är det som att vad är det som är viktigt? Ja, det handlar om att förbättra resultat och välmåendet av ett system där flera behöver samarbeta. Det handlar väldigt mycket om att hur får man relationerna att fungera ihop, inte delarna. Och det är oftast det som belönas, alltså att man går in på en liten del. Det är det som har en oerhört stor påverkan på resultat. Väldigt många spelar enskilda instrument istället för att spela mer som en orkester. Och varför är det här så pass viktigt då? Och nu kommer jag sticka ut hakan lite grann här, men varför är det så många förändringar som inte leder till konkreta förbättringar? Om man tar andra exempel, om man ska ha ett pussel, det har ett syfte och ett mål. Saknas en bit i pusslet så uppnår man inte målet.
Samma sak med kroppen, det har liksom hjärta, lever, celler, de måste ju fungera bra ihop. Tar man ut en så fungerar det inte lika bra. Världens bästa bil, får man den om man liksom hämtar motorn från Rolls-Royce eller batteri från Toyota eller hjulen från Ferrari och ratten från Mercedes? Nej, de måste ju fungera väldigt väl ihop. Samma sak ni som är intresserade av fotboll, att även om du tar in jätteduktiga människor så långt tillbaka var Real Madrid ett bra exempel på det, att ja, om syften och målen och hur man ska jobba är otydligt så får man inte ut potentialen som faktiskt finns. Så det här med att hur får man det här, att de här relationerna att fungera bra ihop, det är oerhört viktigt. Och hur viktigt är det kommer vi också komma in på. Ni som sen känner igen er i de här, det kommer också, det har vi glömt nämna, men det kommer också erbjudas ett praktiskt hjälpmedel helt kostnadsfritt för de som känner igen sig här, där man kan ha mindre fluff och jobba med relationer mycket mer konkret. Mer om det efter. Om man nu går tillbaka till den här frågan då, att vad har det här för samband? Vad finns det för forskning och mätning kring detta? Så tittar man liksom på förutsättningar som skapas. Och då menar jag förutsättningar, eller hur tydligt syfte, mål, vem som har ansvaret för helheten och delarna, etc. etc. Det står ungefär för 95% av variationen i resultat, medan en väldigt liten del står för de enskilda medarbetarna, hur duktiga man än är. Men är det otydligheter i de delarna så kommer man inte få ut potentialen när flera ska samarbeta. Ett annat område som är inte lika komplext som om man nu ska få flera organisationer att samarbeta, det är ni som känner igen det här med hur man utvecklar grupper till högpresterande team. Och där finns det mycket forskning som säger liksom att, och också har jag egna exempel där också, att oftast i både USA och Sverige, så när det är stora otydligheter kring de här faktorerna, syfte, mål, hur man ska följa upp, arbetsrelation eller vem som ansvarar för vad, arbetsrollerna, helheten och delarna. När det är otydligheter när det gäller vilka processer och arbetssätt man ska använda och hur man ska jobba med relationerna när man kommer in från olika håll, ja, då får det påverkan på resultaten. Så man kan oftast mellan 20-40% av potentialen lyckas man då ta tillvara. Det är ganska stort slöseri på grund av de här otydligheterna. Sen finns det också sätt om man vill liksom mäta vilken koppling arbetsglädje har och också följa upp det på prestation som är väldigt väl förankrade i forskning, och det visar ungefär på samma saker. Så det här har en oerhört stor påverkan faktiskt. Så sammanfattningen av de här första nycklarna är väldigt kort. Ja, man behöver ha en bra förståelse för system i teori och praktik eller få stöd och hjälp i det. Man behöver förstå det specifika systemet. Vilka är intressenterna? Vad har de för behov, krav och önskemål? Och relatera det till syftet och målet i konkreta termer. Samma sak när man ska följa upp det här med arbetsroller, relationer och processer. Men det viktigaste av allt är hur får allt det här hur gör du det här? Hur får du det här att hänga ihop i praktiken? Ja, man behöver ha en tydlig ram för detta. Det leds och styrs inte av sig själv på ett bra sätt. Det är lite som citatet här att ja, alla organisationer de är perfekt designade för de resultat man just nu uppnår. Så är det stora otydligheter i det. Förändrar man i de här förutsättningarna, förändrar man inte det, då kommer vad man än gör så kommer det vara verkningslöst om man inte har det här helhetsperspektivet. Och den andra delen är liksom att vad är det för studier som finns som visar på hur viktigt det här är, och det är de här jag nämnde. Det jag ska säga då att oavsett vad det är man vill mäta så bör man ju mäta liksom de få saker som har stor betydelse, inte liksom mäta allt möjligt. Och mätningen bör göras utifrån ett lärande perspektiv och ständiga förbättringar, inte för att kontrollera eller straffa. Det är också kulturfrågor där. Och det här är egentligen att det är oerhört viktigt. Vi kommer komma in på delar vad man kan göra det då, som vi har ge insikter om det. Ett exempel här till exempel att det här är relaterat till den här AI-prompten som ni kommer få efteråt, att
Och det utgår från att till exempel du har fått ansvar för att leda och styra ett komplext samarbete. Din chef har kommit in. Här är massa organisationer som ska samarbeta. Det här är superviktigt. Det kan vara ett regeringsuppdrag eller det kan vara andra delar. Och du är ansvarig för att samordna och leda och styra det här och ska se till att få det att fungera. Det kan vara väldigt stressigt som det var för mig. Om man nu tittar på AI, kan det ge något stöd i det här? Och det är den här ni kommer få. Men jag ska berätta då lite bakgrund till den, att i den här AI-prompten så har jag lagt in en kontext baserat på Deming, alla de här forskningarna som ligger bakom. Och man kommer få en fråga i taget. Kan ni leka med själv då att till exempel hur ser syftet ut, målet ut? Har ni definierat ansvaret för helheten och delarna etc. etc. Sen när ni har svarat på det, hur det ser ut i just ert specifika fall, så kommer man få en analys. Och också kanske då en tydligare ram. Okej, av allting man liksom, precis som det var för mig i början, vad ska jag tänka på? Vad är viktigt och vad är mindre viktigt i detta? Så får man en tydligare ram. Det kan ju AI hjälpa till med, en slags checklista. Det är de här faktorerna som är extra viktiga beroende på dina svar då. Man måste ju alltid kvalitetskontrollera svaren AI. Men den här är ett sånt som ni kommer få. Och när man tittar på de här resultaten som man kommer få ut av den här prompten, så är det ju men det är ju bra. Det är lite roligt. Men att det ger inte svar på hur gör man det här. Hur konkretiserar man det här i praktiken? Det är det som kommer att vara viktigt sen om man ska skapa resultat. Så långt har inte AI kommit ännu. Kanske framöver med agents och sånt som man håller på med. Men än så länge behövs väldigt mycket mänsklig inblandning eller human in the loop. Och det är just de här sakerna som man får checklistan, men just den här konkreta samsynen, men hur gör du det här? Hur konkretiserar du systemet, syftet och målet? Tydliggör den här, vad finns det för ramar och så vidare? Det är ju inte den här prompten svar på då. Ännu i alla fall, måste man alltid säga när det gäller AI. Så egentligen då, de här sakerna som krävs för att få en komplex samverkan att fungera väldigt enkelt. Liksom att dels behöver man ha en ram, en tydlig ram för samarbeten för att styra och leda komplex samverkan. Och helst tycker jag den bör baseras på excellence, men de är väldigt teoretiska. Så de ger inget direkt stöd i praktiken, så man måste fylla den ramen med rätt förutsättningar, rätt kompetenser och rätt egenskaper. Men det räcker inte heller. Man måste ha något sätt, hur kan man, för det här är stort, det är komplext. Hur kan jag då, vad finns det för sätt att liksom steg för steg tydliggöra det här så att man kan få till ett bättre samarbete? Och det är den här tredje delen då som vi kommer komma in på i slutet. Faktabaserad ledningsprocess. Den andra delen som vi ska komma in på, eller tredje är det, arbetssätt, metod. Hur går det att mäta effekterna av samverkan med hög precision och kvalitet? Det jag kan säga här är, det ingår i det här stödet, och att man utvärderar och följer upp i förbättringssyfte på 5 olika nivåer. Och den första nivån där de flesta är, det är liksom, men vad tyckte man om föreläsning? Var det inspirerande? Var det god mat? Och det har ju väldigt lågt samband med syftet och målet och resultat, effektivitet och arbetsglädje. Ja, kanske inte arbetsglädje kortsiktigt då, men från 1 till 5 så blir det en större koppling mellan det man följer upp och det som verkligen har betydelse för resultatet till användarna, kostnaderna och arbetsglädje. Och där finns det då beprövade sätt hur man kan göra det för att följa upp det hela. Kunskaper till exempel, det är ju när man har gått en kurs, men sen måste man ju träna en hel del för att man ska kunna använda dem. Den har ju också en låg, det är bra, men den har ju en låg koppling. Det blir större koppling när kunskaperna har blivit färdigheter och förmågor. Där har man ju då, vad har det för påverkan i den dagliga verksamheten? Och här finns det sätt då hur man kan fånga upp det och följa upp. Och sen den femte, den är mer avancerad. Den har med hur kan man följa upp
kostnader i förhållande till nyttor. Om man investerar 1 krona att bygga upp någonting, för det tar ju några år att få ett sånt här komplext samarbete att fungera. Om man investerar 1 krona, får jag då 5 kronor tillbaka eller får jag 50 öre tillbaka? Hur kan man liksom följa upp det? Det finns också. Martin, jag jobbar ju mycket med kommunikation och i ledarskapet. I alla de här stegen så står det ju arbetssätt och process och så. Men är det inte konstigt då att vi läser gång på gång om stora projekt, till exempel nu Millennium eller den här skolplattformen, där man inte tycks ha involverat de som ska använda det färdiga resultatet. Kommer inte det in i alla delarna här egentligen? Jo, ja. Bra inlägg. Ja, exakt. För syftet och mål är det egentligen utifrån användarna. Jag menar, i offentlig sektor så är det liksom medborgarna och samhället. Är det privat sektor så är det kunderna. Så att det är därför det är egentligen det som är syftet, oavsett vad det är. Och det är precis som du säger, min erfarenhet är ju att många gånger stannar man vid ett. Det är väldigt stora, eller det finns en stor förbättringspotential hur man följer upp. Det bekräftas också av 25 års liksom, utredning inom den svenska statsförvaltningen, att här behöver man göra det. För hur ska man annars veta hur det går? Och Millennium är ett bra exempel. Att där man bör utgå från användarna, och det är ju kopplat till syftet och målet. Det var mitt korta svar på det. Tack. Ja, så att det är egentligen det jag vill säga här. Här hade jag en tidigare bara fokuserat på det här, ett annat webbinar i början av året som var 90 minuter. Men det jag vill säga här är att det går att mäta effekter med hög kvalitet på olika nivåer, och det är viktigt i ett förbättringssyfte, och det är många som inte gör det. Det är egentligen det huvudbudskapet kring den delen. Praktiskt exempel då, som egentligen jag tänkte gå igenom lite kort, och det här kommer ni också få mer efter, att de som vill läsa mer, som egentligen då går igenom alla de här nycklarna som vi hade till det här webbinariet. Och jag tänkte fokusera på 2 sådana, alltså från 2 områden. Det ena är liksom erfarenheten som jag nämnde i början, det här med när det gäller liksom flera organisationer som ska samarbeta mot ett givet syfte och mål, styrgrupper för det, konsortier och annat. Och det andra som kanske är lite mer konkret är om en ledningsgrupp behöver stöd och hjälp där man ska leda och styra och få det här att fungera bättre. Det är de 2 sakerna jag väldigt kort och översiktligt kommer gå igenom här. Och den som är intresserad kan ju fråga mer efter då i de här samtalen. Den första det är egentligen det jag har sagt, att vad är mina egna erfarenheter från till exempel det jag nämnde i början, där det var 104 organisationer och 100 medarbetare. Och vad är problemet? Ja, det är det jag nämnde, att man kommer in med olika tolkningar av syften och mål och arbetssätt och hur man ska jobba, trots att det är diskuterat. Man tror att man har samsyn, men det har man oftast inte. Och då gäller det att hitta någon ram för hur man ska få det här mer samsyn kring de frågorna. Och det var då jag hittade de här metoderna som hjälpte mig väldigt mycket, för det var stressande när jag var ung då, som då kan göra det här stegvis, att bryta ner det här jättestora komplexa steg för steg då. Andra exempel är också olika regeringsuppdrag som vi har haft, men där har vi då gått in bara på några få delar av den här, det var för kort tid, som är liknande exempel. Man behöver förstå, vad är systemet? Vilka är intressenterna? Alltså användarna. Vilka är de viktigaste? Vad har de för behov, krav och önskemål? Innan man överhuvudtaget liksom kan koppla det till syftet och målet, med tanke på det du nämnde om Millennium, att man måste utgå från det och designa allting efter det. Den andra, det är de här 3 då. Ramverk för tydlighet, så man har någonting att hålla på. Fylla det med rätt saker och sen då stegvis börja jobba med det. Hur omvandlar du det här komplexa till praktiken? Och det är lite som en annan gigant i Ackoff, att ett system, precis som vi sa, att det beror ju på hur relationerna fungerar ihop. Det är inte summan som är viktig, det är liksom produkten. Hur fungerar de ihop kring det? Det andra exemplet är det här skräddarsydda stödet till generaldirektörer haft och till ledningsgrupper och chefer olika. Och då är det så att
det består av, där är en ledningsgrupp. Jag har massa utmaningar om man inte lyckas lösa det själv. Och hur kan man då anpassa ett stöd stegvis som hjälper ledningsgruppen att lösa de här utmaningarna? Och det börjar alltid med det är de här 5 stegen, men det börjar med ordentligt samtal och det är viktigt att lägga tid på det, för det krävs ju också för att man ska kunna mäta och följa upp det här. Jag ska visa ett exempel på det här. Att exempel på utmaningar som är ganska vanligt likartade, det är att man behöver ha mer tid till att jobba med de här frågorna. Man behöver få upp medarbetarskapet och koppla det till prestation och resultat. Om man nu ska jobba på nya sätt så behöver man förändra, man behöver använda det innan man nu ska börja. För gör man inte det kan det bli ganska mycket förvirring i organisationen, varför man gör olika saker, vad man ska uppnå, hur och vad planen är, etc. Och det här gör man då ordentligt så man kan fastställa ett nuläge utifrån just deras behov, alltså ledningsgruppen och cheferna. Och sen ett önskat läge. Och sen hur kan man designa det här stödet så att det passar just dem? Och att man kan då jobba fokuserat på de utmaningar som just de har. Och sen kan man följa upp det då på de här 5 nivåerna som jag visade då, i förbättringssyfte. De här löste vi bra, de här gick det mindre bra med. Okej, behöver vi ytterligare liksom stöd och hjälp för att bocka av de här andra delarna då? Det är först därefter man liksom skräddarsyr ett stöd. Och här är igen då ett praktiskt hjälpmedel i den lilla delen med relationer som är viktigt för de som känner igen sig i att det är komplext och som står inför just de här utmaningarna nu. Det är först då man går tillbaka till den här bilden igen, när man har haft det här samtalet ordentligt, det är först då man skräddarsyr ett stöd. Och sen jobbar man vidare på det tillsammans med enskilda sessioner där man då successivt jobbar igenom de här utmaningarna så att man löser dem stegvis, och då får de ju stöd och hjälp i det. Och en viktig faktor bakom det är egentligen uppgifter som man får som alltid skräddarsys då, beroende på vilka utmaningar man har, som då direkt kan användas i praktiken. Då är det alltså uppgifter före, under och efter, och det gör ju att det går fortare från ord till handling. Att man direkt anpassar det till just de utmaningar som just den här specifika ledningsgruppen har. Och sen följer man upp, hur gick det? Ja, jättekort sammanfattning. Ni kommer också få de här delarna efter, de som inte liksom vill se hela inspelningen, att är kortfattat de här sammanfattningarna. Det kommer också delas ut efter. Men vad krävs? Ja, en ram, fylla det med rätt saker och en process som omvandlar till hur. Effekterna, de är jättestora. Det finns sätt att jobba och mäta och följa upp det här på olika nivåer. Viktiga förutsättningar, kompetenser och egenskaper som är kritiska. Ja, några såg ni i den här som är väldigt återkommande. Det är de här, hur förändrar man så att det leder till mätbara förbättringar? Hur kan vi få då alla som är involverade att jobba mer som team istället för grupper? Så det är inte bara det är många grejer som krävs också för att leda och styra komplex samverkan, kompetenser. Och några av dem såg ni. Och vad finns det då för sätt att göra det här systematiskt? Ja, det är de här faktabaserade ledningsprocesserna. De har fungerat i decennier. De kommer fungera lika bra framöver också. Och i slutet kommer vi in på översiktligt. Vad är det här för någonting? Just de delarna. Och för de som vill veta mer kan man då boka in ett kostnadsfritt samtal, och då får man också det här praktiska hjälpmedel som har med roller att göra. Och det är jättebra, jag har använt det själv, men också i de ledningsgrupper och generaldirektör också, för att hur kan man göra det här med relationer och egenskaper mycket mer konkret och koppla det till verksamheten och AI-promptar och så. Ja, man går in här nu på en rolig del här nu börjar vi närma oss slutet, att ett organisationsschema, alltså det fungerar, många organisationer fungerar inte som en ko, och i en ko så är det massa olika delar som behöver fungera bra ihop, och de är inte medvetna att de fungerar bra ihop. Men i många organisationer så finns det stora glapp i de här, det vi pratar om med syfte, mål och ansvar för helheten och delarna etc. Som är att man utgår från ett slags mindset när det gäller organisationsschema,
Och vill vi att det ska fungera mer som en ko eller ett organisationsschema? Om man är intresserad av resultat, effektivitet och arbetsglädje så kommer man uppnå mycket bättre resultat om man nu tar hänsyn till helheten. För om man nu ska vidta förändringar utan det så är de faktiskt verkningslösa på sikt. Helt verkningslösa. Det här vad som skiljer här, det har jag redan gått igenom. Det är inte bara faktabaserat, men det ger ett praktiskt stöd för att navigera den här komplexiteten och göra det stegvis, men också att följa upp effekterna. Och de här 3 sakerna, att man behöver en ram, man behöver fylla den och anpassa den just till de specifika utmaningarna som någon har här, om det är det som ska leda och styra eller samordna komplex samverkan, och sen behöver man ha ett sätt att hur jobbar man systematiskt med detta i praktiken. Och det är egentligen det här gör. Om man nu tittar på, om man går in på de här faktabaserade ledningsprocesserna då, så är det då att, som jag sagt, att man då har ett fördjupat samtal och konkretiserar just de här utmaningarna som just den här ledningsgruppen eller cheferna har, eller om det är någon som nu har fått ett ansvar att samordna och leda och styra, där det är flera olika organisationer involverade, att man gör det konkret. Och det är viktigt, i alla fall om man vill liksom följa upp det sen. Sen de här 2:an, 3:an och 4:an, det handlar mer om, det är de här ledningsprocesserna. Att den första delen till exempel, för att vara väldigt kort där, att innan man kan bestämma en tydlig inriktning, ett tydligt syfte och tydligt mål, där man då har en mer konkret samsyn, så behöver man göra en hel del saker. Och här finns det då stegvis stöd för att kunna underlätta det. Hur kan man liksom skapa en mer tydlighet och minska variationen när man kommer från olika organisationer? När det gäller syfte, varför vi gör det här, mål, vad vi ska uppnå, vilka som utgör det specifika systemet och vilka av dem som är viktigast för syftet och målet. Och så vidare. För gör man inte detta, då finns det en stor risk att ramen blir väldigt otydlig och att resurser och sånt inte används effektivt. Det handlar ju liksom väldigt mycket om att göra rätt saker först, sen att göra dem rätt. Och den andra då, nummer 3 här, när man väl har gjort det, där finns det också då stegvis stöd. Att hur kan man utifrån den här, när man har minskat variationen när folk från olika organisationer kommer in i det här första steget, inriktning. Hur kan man nu sätta, precis som du sa Andris, målen utifrån de som man är till för, och det är ju användarna. Hur kan man då upprätta mål utifrån användarnas behov, krav och önskemål, inte våra egna. Syftet är att man ska försöka leverera bra saker till andra. Men i det steget ingår också stöd för det, men också hur man sen, nu är vi organiserade så här. Många gånger när man har fått en ökad förståelse och konkret samsyn i det här inriktningssystemet, så kommer också det leda till frågor, lärande. Men du, vänta nu här, är vi rätt verkligen? Hur ska vi egentligen designa det här bättre mot intressenterna? Då kommer man komma in på sådana frågor, men också, har vi rätt kompetenser på rätt plats på olika delar där? Det blir mycket mer konkret, för det ingår då konkreta hjälpmedel för att göra de här diskussionerna också mer systematiska och konkreta i det steget. Sen när man har tydliggjort det, då underlättas det för att leda och styra systemet. När man har tydliggjort ansvaret för helheten, delarna, när man har nått ökad samsyn. För den är oftast i början stor variation kring. Och de andra frågorna, bland annat som ni kommer få i AI-prompten, så kommer det underlätta det. Att leda och styra det mer som en helhet. För det kommer inte ledas och styras av sig självt. Inte på ett bra sätt. Och det finns det väldigt många studier som visar också. Och sen följa upp det då, hur helheten går. Exempel på nyttor som de jag har stöttat, men även för själv faktiskt då när jag var chef, när jag började lära mig de här delarna själv. Jag kommer inte läsa alla de här sakerna, men och det här kommer det finnas
mer konkreta exempel som är representativa tycker jag för många. Så att man kan få mer detaljer kring just det här. Vilka resultat har liksom andra uppnått då? Jag ska bara nämna vissa. En är det här med team, alltså när man ska leda och styra till exempel en stor, där det är jättemånga medarbetare involverade, och då består det av väldigt många olika arbetsgrupper. Och i många fall så är det bara när det är otydligheter kring det här med syftemål och vem som ansvarar för vad och hur man ska jobba med möten, beslutsprocesser, följa upp, förändring och sådana saker. Alla de delarna, är det stora otydligheter så brukar man enligt mätningar och forskning, man uppnår ungefär 20-40% av potentialen. Men om man nu får ett stöd i att tydliggöra de här så kan man öka den effektiviteten i väldigt mätbara termer till 80, ibland 95%, men i alla fall 80. Och det går aldrig att uppnå perfektion, liksom. Det kan vara en strävan. Men det intressanta här är att den delen går att göra med rätt stöd till då, det är många som har velat ha stöd av de här ledningsgrupper då där det är jättemånga personer involverade. Andra delar som liksom är intressant är ju medarbetare, att man får ser en tydligare koppling mellan sina arbetsuppgifter och helheten. Många gånger kan det finnas ett glapp mellan liksom de strategierna som man har tagit fram och kopplingen till det praktiska dagliga jobbet. Det här blir ju mycket tydligare för dem. Och det kan man också följa upp om man vill det, med välbehövligt sätt att och också koppla det. Vad har den här ökade tydligheten för koppling till verksamhetsresultat? Mår man bra, presterar man bra, men bakom det ligger också att man kan också följa upp det och designa jobbet mer utifrån det, så att det hänger ihop mer. Men också för chefer och ledare, ja, till exempel för mig när jag var chef, jag var jättestressad när jag fick de här första. Jag hade ingen aning om liksom, hur gör man allt det här? Det är otroligt komplext. Man behöver ha något konkret att liksom, i alla fall kunna börja, vad säger man, den här elefanten, att nej, man kan inte svälja den hel, men man kan ta den tugga för tugga då, att jobba systematiskt. Men det minskar ju också stressen, att för att leda och styra någonting på ett bra sätt så måste man ju förstå mer. Det är väldigt svårt att leda och styra någonting, så man måste också börja förstå det på ett övergripande plan utifrån syftet och målet och vad som hjälper medarbetare och vad som hindrar dem i det dagliga jobbet. Ja, och även kunder och sånt. Det finns mer exempel på det som kommer delas ut efteråt. Ja, om man nu avrundar det här, att om ni sitter någon här, att man känner igen sig, men det här är, jag står inför någonting sånt här nu. Man vill se, okej, det här behöver jag lösa, man har press på sig. Om man då vill ha något stöd, eller det man stöd har nu kanske, men det här kanske jag kan komplettera med. Det här har löst mina, men många andras utmaningar, både i då styrgruppsarbeten i de här konsortier, men också då när man har stött själv när jag var chef, men också till ledningsgrupper och chefer som man har stöttat då. Och är det här någonting, boka in ett kostnadsfritt samtal för att se om det här är någonting som utifrån din situation, egentligen de här tre, känner igen det här. Är det här någonting för dig eller inte? Och boka in ett samtal. Alla som gör det, man får det här konkreta verktyget som jag pratade om. Och även om man säger, nej, det här är ingenting för mig, så absolut, fine. Men om det är det, ja, men det här, nu man står inför någonting av det här, så kan man säga, hur kan man anpassa ett stöd som passar just dig? Det är egentligen det som, plus då att inspelningen och de här andra delarna, att ni kommer få det efter webbinariet. Ja, och det är det här vi gick igenom. Jag har inte så mycket mer att säga, Andres. Nej, men det är jättebra, bra timing också. Nu finns det chans att i Q&A eller frågor och svar längst ner på skärmen skriva in funderingar ni kan ha här. Själva presentationen avslutas ju med det här, men vi har en kvart kvar och vi har en fråga som vi kan börja med, Martin. Ja. Om jag sammanfattar den lite grann, handlar den om ledarskapet och vilken typ av ledarskap eller egenskaper hos ledare behövs för att få det här att fungera? Intressant.
Det korta svaret, bra fråga. Det finns inga rätt eller fel typer av ledare. Bland annat det verktyget som jag tipsade om, då, 30 egenskaper som får att må och prestera bättre. Både för dig själv, andra, för de som bokar in ett samtal. Det är ett konkret verktyg för att ta reda på utifrån sin situation. Men det finns ingen idealledare. Liksom. Att de som är energiska eller bra, de behöver inte vara bra ledare. Det kan man väl lika gärna vara om man är tystlåten och annat. De här 30 egenskaperna, de är ett konkret svar på, okej, utifrån då, och de kan man designa till exempel efter vilken chefsnivå man har. För det intressanta med dem är att de är kopplade till arbetsroller. Så till exempel om man gör en sån, då får man egen insikt. Det var det jag själv använt dem och hade stor hjälp av det själv. Då blir det väldigt mycket konkret. Okej, de här delarna i mitt ledarskap, det här är de saker som fungerar bra för mig. De andra delarna som då enligt det här man får input till, det här behöver jag utveckla för att må bättre och prestera ännu bättre. Jag använder det själv, ledningsgrupper, chef. Jag har sett att jag använt det också. Då blir det väldigt konkret och mindre fluff. Det finns inget standardsvar på en bra ledare. Däremot så behöver man ha kompetenser inom många olika delar. Liksom, och en väldigt viktig del är att ledarskap handlar väldigt mycket om att verka via andra. Hur kan man ge andra bättre förutsättningar att jobba bra? Vad hjälper och vad hindrar medarbetarna i deras dagliga jobb? Så att man inte gör som i Millennium till exempel. Jag tänkte att det är kul att du hade kossan där som inspirationskälla. Ja. Det handlar mycket om systematik. Och uthållighet kanske är en egenskap som behövs av ledare som vill jobba på det här sättet, eller vad tänker du? Ja, det finns i de här, bra att du tog upp det förresten, att det en av de här 30 egenskaperna där väldigt många, där det finns stor utvecklingspotential hos många, även hos mig själv, som har koppling till uthållighet, den kallas motståndskraft i det här. Då. Men om vi struntar i orden så handlar det om att om man nu ska uppnå resultat och man är i en organisation där det är stora otydligheter, då kan det vara väldigt jobbigt, lite som att läsa tidningen i motvind. Då behöver man ha en uthållighet, alltså motståndskraft. Och den har jag upptäckt i alla fall, jag säger inte att jag har hela svaret, men i alla fall det vi har använt det här i allt ifrån ledarprogram tidigare och också i stöd man har gett till ledningsgrupper och chefer, så är det en faktor som väldigt många har velat utveckla. För har man låg motståndskraft, då blir det jobbigt. Stressen tar ännu hårdare än om man har en högre. Men det intressanta är att det här går att utveckla. Man kan hitta sätt att få större uthållighet än vad man har idag i alla fall. Och hur säger man? Ha en större intern krockkudde i huvudet än vad man hade innan. Det hjälpte mig väldigt mycket och andra, de delarna. För uthållighet behöver man ha. Vi har en fråga från Tina som skriver så här: hur mycket händer det att olika organisationer tror att de talar om samma sak, men de facto talar om olika saker? Och hur mycket hinder skapar antaganden som inte diskuteras på riktigt, utan när man antar medvetet eller omedvetet att alla förstår? Superbra fråga. Alltså vad heter det? Som jag berättade i början, det var ju min egna erfarenhet. Vi trodde alla i de här 4 organisationerna som skulle samarbeta. Det stod tydligt syfte, mål och sådana saker. Men det var inte alls. När man kommer till kritan så hade man det var stor skillnad i tolkningar av syften och mål och ansvar, trots att det står, och det har nog kopplingen till antaganden att göra. De ställer till, jag menar, det du tänker påverkar det du känner och det du gör, och bakom det ligger våra antaganden väldigt mycket. Och där tycker jag, det där är nog en av de största grejerna där man kan få hjälp med de här, hur kan man minska den variationen? För den tar väldigt mycket tid, den kan också leda till konflikter, eller egentligen många onödiga konflikter om man nu skapar ett klimat där det kan man också göra, ways of working, så man kan skapa en liten mer, att man bestämmer hur man ska jobba. För de där faktorerna, de återkommer ständigt i flera, även då inte bara de här konsortier som jag nämnde i början, men också då i det här stödet till ledningsgrupper och chefer. Det har varit en jättevanligt återkommande del, och det är stressigt. Hur kan vi minska detta?
Linda tar upp det här med hur viktigt det är att få med sig hela ledningsgruppen. Hon ställer frågan, hur skulle du motivera en ledningsgrupp att lägga mer tid på helheten än de enskilda förändringsprocesser var och en driver för sin verksamhet? Också extremt viktigt. Om man går tillbaka till, om man får ta en liten kort historia. Deming som hjälpte Amerika under andra världskriget med ledning och styrning att bygga upp deras krigsmaterial, och det gick ju ganska bra, och det handlade ju om samarbeten. Sen hann ju Asien före och Japan framför allt, att han åkte ner dit ett år och hjälpte dem med de frågorna, och sa att det kommer ta 8 år, och då var Japan ganska illa däran. Det kommer ta 8 år om ni lär er det här att uppnå resultat. Det intressanta med det, de som samlades där, det var de högsta, alltså på högsta nivå. De hade en motivator efter andra världskriget att göra någonting där. Så där fanns det ett strategiskt stöd långsiktigt högst uppifrån. Det här är väldigt ovanligt, men om man nu ska titta på forskningen och bland annat från Deming men också från de här andra och också mina egna erfarenheter på viss del, att finns inte, alltså det börjar alltid med att man har en prioritet för de här frågorna högst upp. Och då menar jag inte bara i ord att helheten är viktig, vi ska jobba bra tillsammans, att man har ett annat ord för det är egentligen systematisk kvalitetsledning utifrån ett systemperspektiv, för det har missbrukats det där ibland att man har när man har försökt införa sånt, men finns inte det, då är det väldigt svårt att, även hur duktiga man än är, för då finns det sånt internt motstånd. Och hur gör man det då? Vi hade ett sånt, jag har exempel på en organisation där vi hade ett sånt stöd länge, och då var det väldigt lättare att jobba. Men om det försvinner, då skapar det ganska stora svårigheter, som att läsa tidningen i motvind ibland. För att det är viktigt att det stödet finns. Det är en av de viktigaste delarna. Och hur gör man det då? Ja, ett sätt är att se att i Japan, där var ju de var ju intresserade av att lära sig varför är det här viktigt. Inte bara för dem själva, men också för hela verksamheten och medarbetarna. Där fanns ett äkta commitment, och det är jätteviktigt. Men hur gör man det? Ja, ett sätt är att visa på att det har, alltså effekterna av hur helheten fungerar är ju det som har bland det största inverkan på resultat, kostnader och effektivitet. Men ändå lyser det, alltså det är ganska mycket fragmentering. Det tar ju OECD upp i sina rapporter, EU tar upp det i sina rapporter, 25 års utdelning av den svenska statsförvaltningen har tagit upp det här. Till exempel att rådande lagar, förvaltningslagar och annat, stödjer effektivitet, användarfokus, men trots det så är det fortfarande att man vill ha mer samarbeten. Man har inte löst den delen, även om man inför mer lagar, vilket är viktigt, men den där frågan är kritisk. Ja, mitt svar på hur får man till det, det är att visa på hur viktigt det är, men inte alltid det räcker. Det behöver finnas en långsiktighet och förståelse för det. Men man kan inte prioritera allt. Det har ju också, det som bör prioriteras bör ju vara relaterat till uppdraget. Jag menar, polisens kärnuppdrag är att lösa brott till exempel. SI, det är att transportera personer från A till B, helst utan förseningar. Där klarar ju Shinkansen det i Japan mycket bättre. De har ju designat sina än vad SI gör i dagsläget. Så om massa andra saker som inte är kopplat till syftet och målet och kärnverksamheten får fokus istället för sådana här frågor som har då en stor påverkan på resultat, kostnader och arbete. Det är egentligen ledningens viktigaste uppgift, att ha en strategi för det. Och många gånger saknas det. En kritiskt viktig uppgift. Det handlar ju mycket om system och en systematik i det hela. Vi har en fråga här. Hur balanserar man behov av det agila, flexibla förhållningssättet som krävs i den här förändrade världen och de fasta principer som du beskriver här? Också, alltså, det enda som är konstant är konstant förändring, och i dagens snabbrörliga värld så skulle jag säga att även jag säger inte att jag sitter inte heller inne på alla svar, men
om man har en tydlig struktur, de här principerna kommer att vara lika, till exempel de som utanför vårt område som Google och Amazon, de tillämpar sådana här saker. Alltså, annars så har det en stor påverkan. De behöver tänka helheten och kundvärde och sånt och ibland för mycket då i andra sammanhang. Men när det gäller då agilt, de här proven att snabbt anpassa sig, ja, har man en tydlig ram och har syftet och de delarna, planen kan ju behöva ändras, planen och strategin, men syftet och målen, om man har diskuterat det rätt, då behöver man ju anpassa sig i enstaka fall. Men har du en tydlig ram för detta som bygger på sunda delar, då är det ju lättare att vara agil inom den ramen. Så tänker jag. För det är mycket ord som, det är lite det, så att man kan kalla det här Neptunus 11 eller 12. Jaha, ord är bara ord. Och man måste också, vad menar vi med olika ord? Det är någonting som det här dialoger, en faktor som jag glömt nämna, att ha strukturerade dialoger, eller PMV-metoden, prata med varandra, den är ju oerhört viktig, att ta sig tid för det innan man rusar iväg till lösningar. För många gånger så finns lösningen också, en stor del av det finns i själva liksom problem- eller utmaningsdefinitionen, om man har definierat det tydligt. Det är som en ekvation, det är ju lika med 2 + x. Har man en del där så har man en bit på väg till lösningen. Så många gånger hoppar man ju för fort till att vi måste ha effekthemtagning, det måste gå snabbt. Ja, men okej, vad är nuläget? Hur ser det ut idag? Vad vet vi om det? Har man dålig koll på det, då finns det risk, som ordet för det är tampering. Man vidtar åtgärder hela tiden, som omorganisation eller annat. Om man nu inte har löst det underliggande problemen, som många gånger handlar om samarbeten mellan och inom en organisation, så kommer det se ut som att man har löst det tillfället, men sen kommer problemen dyka upp igen. Ungefär som grodorna på Gröna Lund. Man slår ner symptomen hela tiden, men de kommer upp. Och det är någonting som då, att det finns det har ju också forskning visat, att man går mot lägre och lägre prestanda på sikt om man inte tar tag i grundorsakerna. Det är det korta reflektionen. Jättebra. Vi har några få minuter kvar. Vi har en allmän fråga. Var skulle vi få prompten? Det lät så spännande. Bra och tydligt presenterat också. Med. Kan du bara upprepa hur ser nästa steg ut? Och sen har vi kanske tid för ytterligare en avslutande fråga från Tina. Ja, vad roligt med mycket frågor. AI-prompten, den kommer komma i ett efterföljande mejl. Ni kommer också få inspelningen. Det vi vill göra är att det kommer komma 3 mejl efter det här webbinariet. Men sen så tänker vi då att vad är det för AI-prompten kommer in kan ni ladda ner då i ett sånt mejl efter det här. Också case studies och andra saker. Alltså helt kostnadsfritt. Och den här AI-prompten, sen så kommer vi framöver, vi vill inte heller skicka för många mejl, men på sikt att se, är det här någonting av värde som vi kan ge bort? Det finns ganska mycket sånt, mallar och annat. Men det här eller vad säger du, Ann? Det skulle ju också vara bra på tips. Är det fler som är intresserade av ännu mer AI? För den här kommer ni få. Men där finns det otroligt mycket att göra som stöd till det här. Absolut. Kanske blir svårt att svara på 2 minuter, men jag sammanfattar din fråga, Tina. I den gröna omställningen så har ju inte alla samma uppfattning om vad som behöver göras. Det är komplex samverkan som behövs då mellan både de som vill ha en grön omställning och de som kanske har invändningar. Har du något så här snabbt generellt råd till hur ska man tänka då? Det där är så svårt. Det är lite så här, hur löser vi Mellanöstern-konflikten? Den är en jättebra fråga. Jag har ingen, om jag får bara ge en personlig reflektion som jag saknar, är att i den frågan så skulle man ju önska att man har en mer faktabaserad debatt. Många gånger så sker det ju ganska fort. För där är det ju en stor skillnad ibland biter inte forskningen heller på vissa. Så att jag vet inte riktigt hur man ska lösa den delen, mer än att man då kan i alla fall ta fram fakta på hur det ser ut och diskutera utifrån det. För att det finns ju säkert båda läger där det finns, det är det jag tycker saknas väldigt mycket. Att det går för fort idag
Det är mer one-liners och andra saker som har blivit tyvärr viktigare än att ha bra dialoger. Många gånger är dialoger limmet som håller ihop liksom relationerna. Även om man, vad säger man, agree to disagree, så kanske man tillsammans utifrån ett konkret underlag kan komma lite mer överens. Den där är en väldigt, och särskilt nu, så det är en väldigt utmanande fråga och bra fråga. Men mitt svar är nog att jag hoppas, det är vad jag personligen önskar i alla fall, att det ska bli lite mer tid för reflektion. För det har blivit kanske ännu mindre tid för det när den här kombinationen med Zoom, Teams och vanliga möten än vad det var innan. Det är reflektioner som gäller. Vad var du kallar det? TMV-metoden? Nej, det var bara... Tala med varandra. Ja, PMV, prata med varandra. Nej, men det finns ju strukturerat. Om jag ska ta ett verktyg personligen som jag själv i alla fall och även andra, det är att man har strukturerade samtalsmodeller. Och det finns jättebra sådana som jag har använt, men också ledningsgrupper och chefer. Hur gör man det här lite mer strukturerat? För det är inte bara prata, alltså för att komma lite mer framåt. Många av er känner säkert igen dem, men det är både från professionell coachning, men det finns också utanför för kognitiv psykologi med det här med lösningsfokuserat arbetssätt. Istället för att man ska skylla, att man ska inte diskutera problem, men hur kan man sätta ramar för en diskussion, även om det är stora problem, att komma framåt, trots att det är stora olikheter. Det får bli slutorden just nu. Klockan har blivit 12 och många börjar bli hungriga säkert. Ja, jag förstår det. Stort tack till dig Martin och ett jättestort tack till er som var med idag och tack för alla bra frågor och spännande reflektioner. Vi återkommer som du beskrev Martin, så ha en trevlig lunch nu om det är det ni siktar inne på. Tack för att ni var med. Tack.